Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och vi är på ett speciellt ställe idag och vi träffar en speciell man, biskop här i Karlstad, över Karlstad med omkrets här, Sörendalevi. Mm. Trevligt att få vara här. Ja, men kul att ha er här. Det här är ju ditt kombinerade hem och arbetsplats. Berätta lite. Ja, men det är ju så. Alltså, när man blir biskop så har man ju boplikt, som det heter. Det är ju jag, landshövdingen, som har det. Så att man måste bo på den platsen som man anvisar. Så i mitt fall så är det den här platsen, Biskopsgården i Karlstad, som har stått här sedan 1770-talet faktiskt. Och egentligen så har det stått ett hus här sedan 1650-talet. Så det har bott biskopar här i 28 generationer på den här platsen. Fast jag har brunnit ner några gånger och det här byggdes upp då 1770-talet. Så att det är väldigt speciellt att bo här faktiskt och få ta emot folk här och så. Jag är inne till matsalen. Det gamla porträtt på... Ja, det är ju Karlstads historia mycket. Ja, men det är ju det. Det är ju det. Alltså, den första superintendent som lette på den tiden kom hit 1647. Och då bodde det bara några hundra personer i Karlstad. Och den stora grejen då, det var ju att inte bara att du var biskop, alltså så kallad superintendent, utan att du var framförallt rektor på Tingvalla gymnasiet. Det var liksom en väldigt viktig del av detta att du var superintendent och biskop, och du var dessutom kyrkoherde i domkyrkoförsamlingen. Så att det är en lång historia, lång resa från 1647 fram till idag när Karlstads stift är ett stort stift där det bor 370 000 människor, lite drygt, i den här delen av världen. Mm. Det är en ganska lång resa då, att ha det från starta i Björneborg där då, och sen bli biskop på det. Du kan väl berätta hur går en sån resa till? Ja, alltså det är en ganska udda resa får jag säga. Och jag hade någon sagt det till mig när jag växte upp i Björneborg, som är ju en bruksort, alltså typisk bruksort. Där Björneborgs järnverk har stått där sedan 1656 faktiskt. Strax efter att den första biskopen kom hit till Karlstad. Och för mig så var det ju självklart att man skulle jobba på bruket. Alltså min pappa jobbade på bruket, min morfar jobbade på bruket, morfars far jobbade på bruket. Man ser inte till något annat. Och det var ju en väldigt trygghet. Och sen så var det ju en ganska lång resa där jag gjorde lite olika saker. Jag var tidigt intresserad av att skriva så att jag började skriva för Nya Värmlandstidningen. Jag skrev sport, Kristinehamns-Posten, Nya Värmlandstidningen. Jag hade spelat hockey själv så att jag fick börja skriva lite Division 2-hockey och så där. Det tyckte jag var ganska kul att göra. Och sen så liksom sen så valde jag att utbilda mig till präst. Det här är ju en ganska lång historia, men om man ska göra en kort så efter att ha varit ute som präst i 7 år så fick jag chansen att göra en doktorsavhandling och forska på barnbiblar, hur man gör om bibeltexter till barn. Och så gjorde jag det och la upp den. Sen gick jag tillbaka och jobbade som präst i Ransäter på Geijerskolan, där man var präst och lärare under ett antal år. Sen kom jag tillbaka till universitetet och jobbade där som ämnesföreträdare, studierektor, men också forskare och lärare. Och sen 2016 så var det biskopsval. Och då är det ju så att det är ju demokratiska val, så att man blir nominerad. Mm. Och då var det någon som nominerade mig och frågade, skulle inte du kunna tänka dig att ställa upp? Och det tänkte jag ju att, ja men det kan jag göra, jag är ju präst här i stiftet och jag har ju saker jag vill säga och sådär. Men jag ska vara helt ärlig, så trodde jag ju aldrig att jag skulle bli biskop. Det var ingenting som talade för mig. Och om man tittar på media och klipp och sådär från den här tiden så var det ju ett antal andra personer som man trodde det skulle bli. Men sen så var det ju ett antal val, ett antal provval och så vidare. Och det slutade med att jag blev biskop. Så den 28 april 2016 så valdes jag. Men för att bli biskop, man måste grunda rätt så väl med mycket i ryggsäcken. Så är det ju. Alltså, det är, om man tittar på de biskopar som finns i Sverige så jag vill säga, det är hårt räknat så är det 2 olika ingångar. Antingen så har du jobbat först som präst, sen som kyrkoherde, sen som prost. Liksom du har gått ledarskapsvägen eller chefsvägen. Ungefär hälften av biskoparna har gått den vägen. Den andra halvan har gått vägen i att man har varit präster ett antal år. Sen har man forskat, gjort en doktorsavhandling, kanske jobbat som forskare. Och sen har man blivit biskop. Det är de 2 vägarna man kan se i Sverige. Och just nu är det ungefär 50-50 och det är väldigt bra, för att om man tittar i biskopskollegiet så blir det en väldigt bra dynamik. Då har det halva gänget som har jobbat som har väldigt chefserfarenhet och den andra halvan som har en akademisk erfarenhet. Och när det här paras så blir det en ganska stark kombo, kan man säga. Så det är ett väldigt kul sammanhang, biskopsmötet. Mm. 2020 som vi sitter här, ett väldigt speciellt år då, med början någon gång i mars här. Vad kände du då?
Det här kändes ju väldigt konstigt. Förstod inte riktigt vidden av ett åk? Nej, jag tror inte någon av oss gjorde det. Alltså, och jag trodde ju först så tog jag det inte riktigt på allvar. Det är en förkylning, det är en influensa, vilken influensa som helst. Men sen fattade jag ju ganska snabbt att det här är allvar. Så vi valde ju att väldigt snabbt sätta in liksom, hårda restriktioner i vår egen verksamhet och så vidare. Samtidigt som vi ju, eftersom jag jobbat i kyrkan i så många år så vet jag ju att ett folkhälsoproblem i Sverige som vi pratar alldeles för lite om, det är att det finns så många ensamma människor. Det är ju det land i världen som har flest ensamhushåll och så vidare. Så jag minns att redan i mars sa det här kommer att slå väldigt hårt mot de som är ensamma. Då trodde jag att det här skulle ge sig till hösten. Men vi pratade mycket om det och jag minns att jag var intervjuad i Värmlandsradion där jag sa att vi får inte glömma bort de här ensamma människorna som inte har någon och som nu inte ens får gå ut. Det är ju ännu mer tydligt nu när det har gått 9 månader och vi är på väg in i 10:e månaden och det här liksom aldrig ger sig. Att de ensamma människorna, det är någonting som lätt glöms bort i vårt samhälle. Det har ju varit en process hela vägen här och det var ju på väg upp på när man kände att vi släpper lite grann, det här är på väg neråt och så vänder det lite grann igen. Och sen är det november och den mörka november. Sen säger jag om i hockeyn, ishockeyn, det är tufft att spela mycket matcher då. För det är mörkt ute och sådär. Och så vi är i den här situationen. Ja, det tror jag spelar större roll än vad vi tror. Att när coronan kom i mars, då var ju ljuset kom, sommaren och närmade sig. Då kunde man hantera det här. Det är mycket värre när det liksom inte syns, när det inte är någon ljusning och det blir mörkare för varje dag. Och det här tror jag vi alla känner av. Jag känner av det, jag märker av det på arbetsplatsen där jag är, när jag liksom är i kontakter med folk runt om i stiftet i Värmland Dalsland, så märker jag av att det här tär på oss, det tar på oss och det, just det här att det inte släpper. Och hade det varit normala tider så kan du åka runt, du kan åka till vilken skattkyrka, väsekyrka eller vart som helst. Men nu är det ju lite här och det är en annan, ett annat... Det är ju så, man är fast, vi blir mer och mer fast på våra arbetsrum. I mitt fall så har jag ett arbetsrum som biskopen alltid haft, det är exakt den platsen sedan 1772. Och där är jag dagarna ända nu och är i digitala möten och så vidare. Någon gång i veckan så besöker jag stiftskansliet för att kolla av min post och ibland måste jag vara där för att göra vissa saker och skriva under och sådär. Men annars är jag väldigt fast här och så ser det ut för många av oss. Vi ska ju vara glada, vi som har jobb, det är ju det. Det här har ju drabbat, alltså hela samhället har det här drabbat oerhört tufft ekonomiskt. Mm. Och det här kommer vi ju bära med oss i många år. Så att det, samtidigt som jag brukar alltid poängtera vikten av att inte ge upp, att det här löser sig. Vi lever i ett fantastiskt samhälle som ändå kan klara av att härbärgera det här. Ingen ska behöva sova ute på nätet bara för att man plötsligt blir helt utan jobb och så vidare. Utan vi har ju ett väldigt bra samhälle, det ser vi ju. Mm. Vad säger du? Jag tycker det blir ju när det blir så här, så kyrkans roll blir ju, den blir större. Ja, kyrkans roll har blivit jätteviktig i den här tiden och vi märker ju av det. Vi sände ju, vi var ju väldigt snabba på att börja sända digitala gudstjänster till exempel i domkyrkan som Glimt-TV gör, vilket vi är glada för. Vi har blivit väldigt duktiga, vi har digitaliserat oss själva på väldigt snabbt har vi gjort som kyrka. Och vi märker ju jourhavande präst som vi ju alltid har haft. Där har vi fördubblat kapaciteten, vi har breddat tiderna och ändå så är det så att det är hundratals samtal som inte kommer fram. För så många människor är så ensamma och vill ha någon att prata med. Så att vi ser behovet av oss är enormt och vi försöker svara upp mot det. Men det här är ju en enorm utmaning vi står inför både som kyrka och som samhälle. Mm. Och innan mars här så... Det var ju någonting, det var ju häftigt att kanske åka till Ullevi och titta på Bruce Springsteen. Det var mycket folk, det var både idrott och musik och allting. Och nu är det ju precis tvärtom. Det är ju det, vi är ju helt fast där vi är. Alltså det, om corona fört med sig något gott, det mesta har ju varit skräp med corona. Men om det är något gott som det har fört med sig så är det att det har fått mig själv och också alla andra tror jag att reflektera över alltså vad är det som är viktigt i mitt liv? Vad är det jag lever mitt liv för? Och för de flesta, och det här är jag som präst jag har märkt av det här när jag haft sorgsamtal med människor, att det man ofta ångrar är ju det att man skulle haft mer tid med den döde, varför prioriterade jag som jag gjorde och sådär. Och jag tror att det är lite den sorgprocessen som vi var lite till mans och kvinns nu kommer in i, att vi börjar reflektera över var ska jag lägga min tid, vad är viktigt i mitt liv, varför finns jag här, vad ska jag göra de år jag har kvar att leva? Och den typen av frågor tror jag är bra att ställa sig, så man inte ställer sig där när det är för sent. Och det är väl det enda goda corona har fört med sig, att det faktiskt har fört
många av oss har börjat reflektera ett varv till kring vad som är viktigt i våra liv. Och det tror jag även efter corona kommer att spela stor roll för oss. Mm. Du har ju varit i, om jag säger, den här branschen jättelänge. Ja. Och inte för ja, några veckor sedan här så fick du ha en massa utan publiken och utan, ja, utan den pulsen. Mycket konstig erfarenhet. Vi firade första advent här i domkyrkan och jag predikade. Och jag tittar ut och det är helt tomt. Det är en kamera som jag tittar in i och predikar för. Och så var det ju en präst och en kyrkvärd och en vaktmästare och två filmare. Och så här, vi var åtta totalt. Och mycket speciell erfarenhet. Och det som är det paradoxala i det här är ju att vi når fler människor än vi någonsin har gjort. När vi har en tom kyrka. För att så många med oss digitalt och tittar. Och jag märker av en respons som jag aldrig har fått förut. Alltså, man får mejl, folk hör av sig och så vidare. Så att vi är oerhört uppskattade. Folk stannar med på gatan och pratar om att jag såg dig i söndags och så vidare. Det där är ju någonting helt nytt. Och det gör att jag tror att de digitala sändningarna kommer att fortsätta även efter att vi får fira på riktigt så att säga. Att få gå dit till domkyrkan eller till kyrkan lokalt och liksom vad det är. Mm. Nu är det ju december och det är slutet av december, det är ju en högtid för alla och kyrkan. Och det, vad tänker du så här när du går in i december? Så här och, det kommer ju bli ljusare på andra sidan nyår, alltså om vi tittar ut och så där, men vad tänker du? Jag tänker att ändå att det är skönt att det är advent. Den här mörka november är över, vi tänder adventsljusen, vi tar in granar snart. Alltså vi behöver ljuset, vi behöver något roligt att se fram emot, vi behöver julen att se fram emot. Det finns ändå något väldigt skönt med advent och jul. Och jag hoppas att det kommer att vara så att vi får fira den med nära och kära. Att det kommer att gå dit hem, för vi är svältfödda på relationer. Och jag som sitter dagarna ända i digitala möten kan ju säga att det är en helt annan sak att träffas så här fysiskt än att vi sitter på framför en data båda två. Jag vet inte vad det är som gör det, men det är en väldig skillnad att träffas på riktigt än att bara träffas framför datorn. Men ibland om man träffar någon speciell människa då känner man en aura i rummet och så där man... Det gör du ju inte genom en skär. Nej, man gör inte det. Och därför så känns det så skönt att fira jul. Alltså för julen handlar ju om liksom att Jesus kom och föddes. Och det är liksom glädje och man ger julklappar till varandra. Alltså det är en väldigt positiv högtid. Och smart placerad när det är som mörkast på året. Då gör vi något roligt av det. Och jag tycker det är skönt att advent, Lucia och jul är här. Även om det kommer bli på ett sätt som vi aldrig har firat det förut. Och förhoppningsvis aldrig kommer fira det på det sättet igen. Men vad tänker du inför julen här då? Jag laddar ju för att göra digitala julnatt. Jag brukar ha julnattsmässan i domkyrkan. Jag tycker det är en av årets höjdpunkter. En fullsatt kyrka som sjunger de här härligaste julsalmerna. Så det bara står härliga till. Taket nästan höjs. Vi sjunger nu tändas 1000 julljus och så vidare. Stilla natt. Och, ja. Nu får vi göra allt det digitalt. Men då ska vi göra det så bra som möjligt. Och det tänker vi göra. Vi tänker göra en så bra julnattsmässa som möjligt. En så bra julbön som möjligt. Och göra snygga digitala inspelningar så att folk som sitter hemma ändå ska kunna fira jul även med kyrkan närvarande. Även om man inte kan gå till domkyrkan eller till sin lokala kyrka. Utan det får bli via datan det här året för tvn. Hur tänker du när det är framtid här då? För vi hoppas ju att det här försvinner. Det jag tror är att det kommer bli en himla skjuts. När det här släpper någon gång under 2021 förhoppningsvis så kommer det ju det kommer vara väldigt skönt för många av oss tror jag. Och jag tror att på samma sätt som vi väldigt snabbt vande oss med att leva i coronatid så hoppas jag att vi också ganska snabbt ska kunna lära oss att leva i normal tid. Men att vi också tar med oss lärdomarna från den här perioden. Vad är viktigt i mitt liv? Vad lever jag mitt liv för? Den typen av frågor har ju corona blixtbelyst faktiskt. Mm, mm. Innan vi släpper det här så du kan väl titta in i den kameran och säga någonting till värmlänningarna. Ja, men då önskar jag en god jul och ett gott nytt år. Och nu vänder det. Nu 2021 kommer bli ett bättre år än vad det här skräpåret har varit. Mm. Sören Dalvi, biskop här i Karlstad. Tack för att vi fick komma hit hem till dig. Mm. Väldigt roligt att ni kom hit och kul att pratas vid. Och till er andra då, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia och kom hem. Och vi finns på vi är med på sociala medier, Instagram, Facebook. Vi finns även på glimt.tv så när det har varit en gudstjänst till exempel på söndagen kan ni se den på måndagen om ni tycker det passar bättre. Ha nu en jättebra jul här.